Ja, Man kan liksom ta på stämningen i omvärlden. Mm, det går att känna i luften alltså. Ja... Tänker det kan bli egentligen! Ja... Fantastiskt det här med folkbildning! Vilket effektsökeri i dramaturgin! Mm. Allt handlar om optik Människor måste få en bild, en känsla En bild som skapar en känsla, lite grann som självbild skapar självkänsla och utifrån den då så måste det... Det är viktigt, det där. Alltså, för det går inte... Ja, det går inte med för mycket gamla grunderna. Man måste få folk att röra sig i det här. Och Det är ju speciellt, alltså. Mm. Vilka tider, alltså. Ja, den här veckan blev vi ju verkligen... <laughs> Mer händelserik än föregående. Var det inte konstigt hur det kunde bli så? Mm. Kan man ju tycka. Det trappas upp, liksom. Många konstiga saker händer. Det är helt galna grejer, helt enkelt. Ja. Vi skriver den Ja, 31 maj 2024. Sista maj, alltså. Mm. Det kommer bli en väldigt, väldigt lång och het sommar i, i alla fall ett par säkra bemärkelser. Mm. Ur en rad säkra perspektiv kommer det att bli det. Tro inget annat. Nej, det är speciellt, alltså. Det är dags för ett. Ja... Fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Och Jag tror ni börjar ana nu, lite smått i alla fall att okej, okay, det verkar vara på något vis så att... Eh, ja... Det amerikanska valet. Det verkar jättemärkligt med Donald Trump. och så vidare. Och det verkar som att... Eh, ja... De åtalet, det var väldigt likt det där med, med stildossierna och allt det där och, och finansiering med, med, med Perkins KI och det här, men det blev ingenting av det. Hon använde kampanjpengar till sånt för att göra smutskastningskampanj istället. Mm. Ja Det där var ju konstigt att hon inte torskade på det där. Vad kan det berott på tror ni? Kan det kanske ha berott på att det skulle inte torskas just då kanske? Kanske lite senare, någon annan gång. Som typ snart. Nu alltså. Mm. Vet inte. Vi får se helt enkelt hur det blir med det där. Och Ja, det var ju tråkigt för det där Donald Trump. Men han kan vara glad för han fick mycket donationer nu i alla fall. Mm. Och, och jag ska passa på i det här och tacka för att ni utgör spj spjutspetsen det här. Och ni, förstå själva den rollen som ni faktiskt spelar. Och ni spelar ju en jättestor roll här i Sverige. Mm. Det gör ni ju. Och med det sagt så är det nog så att Sverige utgör på något vis... Inget okänt vis alltså, men, för oss, men ja, det är liksom kärnan ändå. Så det, det måste liksom till. Ja. Och nu måste vi kliva framåt, för nu kliver allt annat bakåt. Det är liksom i motgång som ledare kliver, kliver fram. Ja, just det. Mm. Det största av tack för att ni är den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det största av tack för att... Ja, för gåvor på Swish och Patreon och för att ja, ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hänger på Telegramtjänsten. Mm... Ja, det var märkligt det där. Och Donald Trump, han, som sagt, hans sida kraschade i det här. Mm. Ja... Donation. Varför mycket donationer? Mm. Men är det inte såna spärrgränser på det där? Jo, mm, jag tror det. Mm. Jag vet inte vad man ska ska man ta det som ett tecken, kanske? på något vis det var väldigt många små alltså och det var ändå överbelastning. Alltså. Mm. Konstigt. Mm. Det var ju märkligt. Mm. Och nu när tonläget höjs då i både USA och i Ryssland. Ja. Då verkar det precis som att Sverige hamnar lite mitt mittemellan på något konstigt vis. Ungefär som Ja, Röva från Sundsvall liksom. Mm. Som nu visar sig vara iransk underrättelsetjänstagent. Mm. Tog han aldrig reda på vilka var det var som bildade det där iranska gendarmeriet? Men de gav bara upp, de åkte hem sen naturligtvis och blev inte kvar eller så var Nej, och schahen han friade där till kungens syster. Var det Birgitta, kanske? Ja. Och han ville ju ändå inte ha mer makt än vad den svenska kungen hade. Sa han ju. Mm. Men det var ju sådär konstigt. Mm. Vi kommer tillbaka till det där faktiskt också. Det finns jättemycket att prata om. Nu när det då Donald Trump är dömd till dömd. Straffpåföljden straff blir det inte riktigt klart än Vi kommer vidare med det där också. och, och Dessutom, ja, då är Zelensky passar han på åker till Sverige. Alltså, det skulle inte förvåna mig om de visste vad sommarnattens leenden... De här tre leendena, varför mm, De där tre leendena, ja. Vilka är det som har förmågan till vad och varför? Ah. Jag tror det handlar lite om naturligt ledarskap där det här också, jag kan ha fel men jag känner någonstans att det kan vara lite åt det hållet i alla fall. Försiktigt alltså. Ja, det att är... jag. Sommarnattens leende Bergman. Jag tror jag har pratat om den någon gång. Kanske inte så många gånger men någon liten gång kanske. Ja, det blev så. Ja. Det är dags att sätta sig in i det. Karl spelar en roll också i de här sammanhangen. Han tycks ha vetat en massa saker. Häpnadsväckande nog kommer vi tillbaka till honom också. Och När, när då Zelensky åker till Sverige då, nu, alltså när Donald Trump blir dömd... Det står så på Twitter, hans Twitter-sida i alla fall. men det är liksom. I medierna är det så, det är så opinionsbildningen dras då visar det sig där äh, konstigt att... Äh, ja... Äh, man skriver i ryska medier. Och, och det är ju inte så mycket för äh, den internationella publiken egentligen alltså. Men... Det är ju mer Varför gör man det för? Varför talar man om då att äh, Gotland har gått från att vara handelsnav då till att vara äh, Ja, ett militärt brofäste mer eller mindre. Mm. Ja, och, och, och Sverige är öppna för att förstärka försvaret på eh, Gotland då, enligt eh, mm, statsminister Ulf Kristersson. Och, och, va, va, varför väljer man den här då, ja, där den ligger? Varför väljer man att köra upp det? Varför ska folk veta det i Ryssland? Montreux. Jag måste nästan vända på mig här någonstans. Den ligger där, tror jag. Om man ser den? Det gör man väl knappast? Jo, det gör man. Där. Där ligger den här. Ja, Ovanpå, där, eller bredvid den, det ligger den här... Ja, om alla tidningsurklipp från förr. Där, där, ja, där ligger Eriksson Och här ligger den som heter Ekonomi och rättssystem. Ja... ja. Den där första, nu då, garboboken där. Bosse Hugmark... Det där, då. Ja. Med Stellan ut som skrev Soldat under tretton faner. Ja... Visste han ingenting? Förstod han ingenting? och står det i förordet in där egentligen? Ja... Det ser precis ut som han hade något på känn. Konstigt va? Det verkar som de här spåren går långt bak i tiden. Det gör de alltså. Ja. Och, och man kan ju säga då att någon, man kan från Gotland skära av handelsrutter då från. Ja. Norr till ost då. Ja. I förhållande till Centraleuropa. Mm, det kan man säga och, och Ja, under kalla krigets tider då hade vi ju 25 000 man här. och Det här utspelar sig någonstans i slutet ja, av kalla kriget. där. Mm. Klaipeida och allt det. Missommarnatten. Just det, var då det hände något där, ja. Ja. Och Sen kom ju cornercaset. Jag, kommer... jag kanske inte har läst om det. Men så skräcker befolkningen. man ja. vet ju aldrig riktigt alltså. Men vi har ju sina fina satelliter uppe nu. Det kan vara bra att veta. Mm. Ja, det är speciellt alltså, riktigt speciellt alltså. Och eh, ja, det var en gång någonting alltså 25 000 man och nu är vi nere liksom i, i storleksordningen ett antal hundra man alltså. 400 permanenta där och en mekaniserad bataljon med CV90, de fantastiska och Leopard 2, ännu mer fantastisk. Och, och sen det är världens mest vältränade hemvärn då som tränades av Gröna Baskrarna. Mm. Väger man ihop det här känns det ju liksom märkligt, inte enkelt. Mm. Gör inte det? Eller är det så att det är planerat där här, tror jag? Mm Ganska noga kanske till och med. Ja det verkar ju inte bättre. Alltså. Ja. Och, och ja, Surface to är då alltså mark Ja. till luft då. Återaktiverades 2021 där. Ja. Men varför kör man det här i ryska medier? Det är ju konstigt. Det är ju svårt att förstå alltså. Mm. Det verkar som att de här gamla kulisserna håller på att falla. Det verkar som att socialdemokrater och sverigedemokrater det är ungefär samma sak på något vis. Och ingen deras parterna adresserar de verkliga problemen. Nej, ingen delar av det moderna kriget. Nej. Konstigt, konstigt, konstigt. invandrarnas fel på ena hållet och det andra hållet det är de rikas fel. Mm. utan att för den skull adressera varför. Det är konstigt. Mm. Och när det går så långt att en demokratisk senator från Demokraterna, amerikanska demokraterna, alltså, mm. öppet då medger att demokratiska partier täcker upp för pedofiler. Mm. Haiti. Barn. Clinton? De här bidragsgivarna till Clinton Foundation som har medverkat... Där, är, är det på något vis straffbart? Tror Ja jag, jag vet ju inte, men det, det skulle ju kunna vara det i alla fall. Ja mm, Konstigt, alltså. Och den här eh, senatorn är som Kalifornien om alla jävla ställen. alltså Kalifornien, New York och så där, det är vad det är. Det får man tänka på nu. Mm. Det är liksom... Ja. Det är nådpunkter. Mm. Och samtidigt som det här händer, så händer det här med Zelensky så händer det här med Trump. Och, ja. Kommer ni ihåg den här uh, piss-storyn på ett hotell där? Riggande av Kristoffers christoffer stil Han hade ju någon anställd också förresten, den där. Uh, han, han som fick Nej, han fick inte det i kalsongerna tror jag inte. Nej. fick han i alla fall. Blev han förgiftade Han och dottern, tror jag. Var det inte så? Mm. Det där var ju också underligt. Var Lavrov undrar någonting om det där också? Hur det kom så att Sverige kunde analysera Novi Tjock det som... Ja, han ja, han som träffade Carl Bildt på en flygplats där, ja, Han fick ju det i kalsongerna. Ja. Jag vet inte, vad ska jag säga? Det är som när Sundsvall upptäcker att det är Göran Persson som är inblandad i de här programvaruföretagen där. Mm han som snodde 253 miljarder, va? Var det pensionspengar? Ja... Det gör ju ingenting. Han är dömhöve, säger de då. Ja, ja. Det amerikanska utrikesdepartementet planerar att lägga upp videor på sociala nätverk om allvaret i det ryska hotet. Ja. Mot befolkningen i Sverige och Finland meddelade den ryska utrikesunderrättelsetjänsten. Ja. Ja det kan man väl tänka sig samtidigt håller man på som man gör där då. då. Ja. Alltså, får man inte lite... och så åker Zelensky hit också. Och Donald Trump blir Ja, skyld, dömd skyldig alltså. Mm. Ja, man vet ju inte. Det kanske är koordinerat ändå. Då. Ja, det tycks i alla fall hända där rätt väl. Det måste man säga. Och Utrikesunderrättelsetjänsten tillhör också att Försvarsmaktens överbefälhavare försöker övertyga svenskarna om att Ryssland påstås behöva ön Gotland för att etablera kontroll över Östersjön. Och Ni minns kanske det här klippet när jag och Marcus pratade med Hultqvist. Och, och, ja det var ju det det handlade om, alltså det var ju räckvidder då, sa Hultqvist. Alltså då, och, och det kan ju vara bra att kanske känna till lite om. så. Jag vet inte. Mm, kommer strax tillbaka till det. Och för samtidigt som det här händer då så ja, är gommelregionen i Vitryssland, som gränsar till Ukraina, redo för övergången till en krigsregim. Alltså. Ja, så har den första biträdande chefen för det vitrysska nödministeriet, Alexander Kudolje... Kudollegev. Mm. De särskilda formationernas beredskap och deras bemanning kontrolleras i allmänhet i systemet i regionen redo om nödvändigt till att byta till krigsläge. Samtidigt finns ett antal justeringar som kräver omedelbart ingripande så vi kommer att fatta ledningsbeslut och anta lämpliga bestämmelser som gör det möjligt för oss att generellt implementera och säkerställa funktion och interaktion under perioden av förberedelser och övergång till en militärbas? Ja, man vet ju inte. Och det är ju å ena sidan och så och å andra sidan så står då den danska utrikesministern Lars Lekke Rasmussen i Bryssel och säger att Ukraina kommer att kunna använda danska F16 stridsflygplan för att rikta, rikta mot militära mål i Ryssland. Men det var väl en stämningshöjare va? ...mm... Så gör han det samtidigt. Känns det inte...? Lite det? Jo, det gör det. Man kan känna det så här. Man kan ta på det, nästan. Mm. Så är det ju. Det är speciellt. Och Ni kommer ihåg att jag pratade om det där för länge sedan också. Eller många gånger kanske. för länge Eller med kalibermissilerna. Det var en gammal utkänd rackare med 30 mils räckvidd eller så där. Och, ja. Att det bara var 30 mil var en av anledningarna till att man måste man vara på Gotland. Och skjuta det där. Och till exempel... och Fast det hände ju någonting i Syrien där, vill jag minnas. Det var inte så? Man sköt från fartyg till och med. Från vad? har man sköt från 150 mil. Ja. Ja, träffbilden var väl ganska ordentligt näva. Ja, ja. Det kom som ett pärlband nästan, va? Mm. Det, är någon, ja, det är någon meter, alltså, bara på 150 mil. Alltså. Och det är lite längre än 30 mil. Och frågan är när man gör en sån uppvisning, är det verkligen säkert att man skjuter på det max då? Alltså längsta... Man chansar lite. Spridda skurar över Götaland eller? Vädret har blivit så mycket sämre sen det centraliser centraliserades i Norrköping som ni vet. Som var som man var. Ja. Och, och då visar det sig då och, och, om... Nu, nu publicerar då ryssarna en karta, jag vet inte om det är för att förklena herr Hultqvist då som anser att allt är en fråga om hur den djupa staten ska fungera. Så, ja. och, och då kan man ju skjuta från Kaliningrad från Särngård har vi sagt några gånger. Och då visar det sig att då har man ju ja, i princip eh, hela Sverige då, är väl, ja, yttersta spetsen längst upp, riksrösa kanske då, eh, som möjligtvis inte är, är så där uh, mm. Men det vet ju inte vi, å andra sidan eftersom man inte har tillkännagivit hur den verkliga maxräckvidden ser ut. Det kanske är bra att ha det som en grej. då. Liksom. Man ska snacka ner den där. alltså. Och sen när det väl bär av då då är det bra att man har ett hund par hundra mil extra i bakfickan. Liksom. Mm. Det måste ju vara lite förvånande för de som går med i huvudet överraskningsmoment. Det visste inte Hultqvist så mycket om kanske men jag tänkte att jag skulle vara lite sådär. Jag var lite flinande där igen. Som jag, mm. Ungefär som jag är i Almedalen med Göran Hägglund och Hultqvist och sådana där. Eller vad ska jag säga. Mm. Det pratade inte med sa Carl Bildt. Något tidigt år där. Nej. nej, det kan man ju tänka sig. Mm. Ja. Och omfattningen då på, på den här räckvidden då. Det verkar ju vara så att kalibermissil, och det har de många av, alltså. det mättar sönder luftförsvar så det både räcker och blir över. Även om man kan så att säga möjligen bekämpa dem då så blir det ju, kommer det bara tillräckligt mycket så är det ju så. Och det kanske man räknade ut på rysk sida också. Och Det gör ju att det här måste ju ändå vara på något vis eftersom den här teatern blossar upp nu. Det måste vara riggat. Det kan inte vara så mycket annat. Nej. Ja, och här står det då liksom att det är 930 miles. Då. Mm. Det har blivit lite bättre räckvidd på senare år. Med den här så. Mm. Och är det max, då? Tror jag. Ja. Man talar om för motståndaren lite rättvist. Och det är den enda, enda typen av sån missil man har då. Har inga andra. Nyare eller så. Mm. Det där är ju konstigt. Och, och den räcker ju liksom i princip över hela England också. Och, och halva Frankrike och ja, två tredjedelar av Italien och Bulgarien. och Ja. Konstigt det där. Mm. tänker man inte på kanske så ofta. När sjunker det in Herm tycker Hermansson. Jag vet inte riktigt. Vi tror ofta att det ska gå snabbare än vad det gör alltså. Så det kan jag säga. Ja, och om vi börjar spjälka den här frågan då med den här äh, domen då kan vi säga. Alltså, skarpa reaktioner på domen då. Och äh, ja, vad va ska man säga egentligen? Samtidigt som ledande demokratiska politiker och många kändisar och kulturpersonligheter i Hollywood alltså, mm. jublat domen mot Donald Trump i New York, alltså förstås, mm. flockades republikanerna billigt talat runt expresidenten när de skyndade att sitt stöd. Reaktionerna på domen beskrivs som en politisk eldstorm. Tänk Så alltså, kan det vara tanken med, med det här då? då? Mm. Nästa grej, det spelar ju ingen roll om man hamnar på kåken eller inte, det är ju liksom en bisak i det här. Men nästa grej kan nog tänkas vara den här åtalsimmuniteten. Det känns som det skulle kunna vara en viktig pryl i det här faktiskt. Mm. För det finns ju andra presidenter som lever fortfarande. Mm. Det gör ju det. Mm. Och ingen kan ju klaga på Donald Trump för att Demokraterna tar bort åtalsimmuniteten. Men så är det ju. Ja. Och sen blir det ju upp till folk vad folk väljer då. Mm. Så är det också. Idag är en skammens dag, säger talmannen Mike Jonsson. och han kallar det för en politisk dom och hävdar att Biden-administrationen använder domstolarna som vapen. Ja, hur är det där med de här domstolarna och åklagarna? Är det de, de väljs ju de där. Har, de, har de, någon har betalt dem kanske? Ja, just det, det, är han ja. Han med Open Society Global. Ja. Ja, inte Daniel Sachs, utan den andra. Den. Nu heter han Alex, för Alex Soros tror jag han heter. Mm. Men Daniel Sachs sitter ju där. Det där lock att vi pratar om? Man måste ha kontroll på det man ska göra och sånt där. För att kunna... Annars så sipprar det bara över uppåt. uppåt. Mm. Måste låsa här uppe på. För att kunna identifiera rötan nere i strukturen. Mm. Hur långt går, ner går det här? Det handlar om det svenska rättssystemet, sa någon. Ja, det verkar handla även om det amerikanska rättssystemet. Mm. Konstigt att det handlar om det svenska rättssystemet när Sverige är jordens mest Clintons land. Om det är jordens mest Clintons sår Är det... men det är ingen kärna i det här på något vis, utan varför är det så bara? Är det några stora bidragsgivare så där speciella som man minns för, som har med Sverige eller svenska staten att göra? Som har gett pengar till Clinton Foundation? Ja, jag vet inte riktigt. Eller jag kanske vet. Ja kanske. Ja. Demokraterna ja, gör vad som helst för att tysta och krossa sina politiska motståndare, sa han. Och, och det kan man väl säga, alltså, det här är väl ingen rättvis system på något vis. alltså. Och, och, och har man stuckit ut hakan mot det här systemet så har man fått, eh, ja, man har ju fått systemet mot sig helt enkelt. Det är bara så. Ja. Och sen spelar det liksom ingen roll vad man gör eller inte. Det är bara så. Mm. I vissa fall kan det ju faktiskt vara riktigt nödvändigt. I, så i mitt fall kanske, det ska man kanske säga också. Ja. Man får väl säga att eh, det i alla fall fanns en god chans att jag hade så att säga sett till mig själv. Mm. Och, och ja ja, börja tycka att det är alldeles för jobbigt och grejer. Mm. Måste bli det, det var inget val. Nej, det är bara köra. Det köra. Finns inget annat. Ja. Donald Trump Jr. han säger att domen är smörja. John Bolton, som numera är Trump-kritiker sa att domen är en alarmklocka en larmklocka i natten och att det republikanska partiet nu har en sista chans att ändra kurs. och inte nominera en dömd brottsling till president. Demokraternas kampanjorganisation skriver i en kommentar att ingen står över lagen men det är i valet som Trumps öde kommer att avgöras vilket både Biden och Trump själv var inne på. Det finns bara ett sätt att hålla Donald Trump borta från att vara rummet. Genom, genom valurnorna, skriver Biden. på X och Det handlar om att kunna fuska så mycket så man kan frisera de här siffrorna, mm. ungefär som förra gången det begav sig. Mm. Det kanske man ska komma ihåg nu. Ja. Och på sociala medier är reaktionerna starkt splittrade. Och Kulturpersonligheter som författare Stephen King och skådespelaren Mark Hamill och många andra i Hollywood gladde sig åt domen. Ja. Samtidigt var det stora upprop för Trump med uppmaningar att samla in pengar till hans kampanj där bland andra riskkapitalisten Sean McGuire hävdar att han donerat motsvarande omkring 3 miljoner kronor på grund av domen. Ja, Det verkar pigga upp folk det där ändå. Det, det måste man ju säga alltså. Mm. Och I Dagens Nyheter säger man att det är slappt att göra analysen att Hårdföra populister stärks av allt som sker så vi kanske ska undvika den fällan. Vårens rättegång i New York har på många sätt varit förnedrande för Donald Trump, presidentkandidaten som en gång i tiden var så rädd att tas på bar gärning med byxorna nere att han betalade en porraktris för att hålla tyst om det. Ja, det sägs ju så. Legenden går ju så i alla fall. Mm. Eh, om eh, ja, vad som hon har beskrivit som och ett oinspirerat samlag efter en golfturnering i Lake Tahoe för 18 år sedan. Den gamla affären fick ny sprängkraft när Trumps kvinnosyn skapade rubriker i slutfasen av valrörelsen 2016. Mito eller kommer ni ihåg det? Vad konstigt alltså. Nu säger en jury, vem, vem kan ligga bakom Mito då? Om vi säger så att vi hamnade ju här nu. Och det visste man hela tiden, att man måste hit. Mm. Ja, det första han säger då, grabben by the pussy... Ja. Mm. Oh. <laughs> ja. Oh. Jag känner en Freddie madame som snabbt uttryckte Vad är det för jävla skitsnack? Det är väl det alla kvinnor vill. Liksom. Oh. Ja. Ja, bortsett från det. Och Nu säger alltså en jury i New York att han trixar med bokföringen av hyschpengarna för att försöka påverka valutgången. Ja, och den här skribenten tror att Donald Trump hade föredragit en friande dom, inte minst för att skydda sitt äktenskap med Melania Trump. Jag tänker att han inte begrep bättre, dumskallen. Ja, det är inte bara en privatsak, hon är en viktig tillgång när hon ska när han ska övertyga konservativa väljare om att han lämnat Playboy-år New York. bakom sig. Det återstår att se vad påföljden blir och om domen står sig. Men det är klart att en man med Trumps ego och självhävdelsebehov skulle få mycket svårt att underkasta sin tillvaro i fängelse. Om han skulle bli president Har han ingen möjlighet att benåda sig själv i målet i New York? Jaha, ja. Ja, jag vet inte. Det är kanske är en del journalister nu, eller journalister som känner att det drar lite snålt också. I alla fall så tror jag inte de skriver de artiklarna längre själva. Påfallande ofta nu så kommer de direkt från ja. Associated Press och TT utan någon journalist som författare. Hur kommer det sig egentligen att det blev så där helt plötsligt? Mm. Det var ju speciellt. Måste jag säga att jag tycker i alla fall. Ja. Och, ja. Kanske juryns eh, besked eh, även kan avskräcka då några moderata mittenväljare. Men eh, kanske eh, kan det få betydelse om marginalerna i november blir små. Som en del opinionsexperter förutspår. Ja. Men det som är förödmjukande för Trump personligen kan ändå bli en framgång för Trump trumpismen. Den för detta presidenten har åtalats för brott i fyra olika mål och det går inte att komma ifrån att bokföringsmålet var det rättsfall som vägde lättast och var enklast att ifrågasätta. Men en åklagare som gick till val på att klämma åt Trump och en jury som, som, ja, från ett av demokraternas starkaste fästen och en domare som donerat pengar till samma parti. En skamlig dag, en parodi på rättvisa, en skenrättegång. Bananrepublik, löd, löd några av reaktionerna från den tidigare presidentens allierade i kongressen på torsdagskvällen. De reaktionerna var väntade. Men det är faktiskt svårt att jämställa Trumps finte för att vinna valet 16 med hans agerande för att dölja valförlusten 20. En statskupp är värre än en sängkammarfars. Ja, så är en farsare lika förbannat, sa Advokaten Egerman. Ja. Ja. Gestaltad av Gunnar Björnstrand. Ja. Kommer ni ihåg det? Emmas. Den yngre förmågan mm. Ja, Det var innan jag kunde ta upp. Mm. Jaha. Mm. En statskupp ja. Anhängare till Trump reagerar efter att det befunnits skyldig till, på alla 34 brottpunkter i den första av hans brottmål. Ja, redan där tänker man ju så att det, det är liksom som gjort för det här. Va? Mm. Mm. Han är ju ändå commander in för Varför Ja, Vad beror det på? Är det för att det ska bli, bli mer folkbildning? Alltså? Folk måste förstå här. Det är fortfarande för lätt att uppvigla de som inte förstår vad det här är för någonting mm. Så är det. Men de vänder nu, alltså, i drivor. Och det här kommer samtidigt som... Ja... Jag undrar om Jimmy bryter den här ner på för att träffa Selle. Ja... Vad bra, liksom. mm man kan säga så här att de Sverigedemokraterna då som eh, vill gärna göra sig gällande vara då liksom både politiskt engagerade och insatta alltså. Och, och, ja, och inte bara ha en IQ på par med skonumret. Och så här. Nej. Jag vet inte. Konstigt. Mm. Ja. Och han har alltså åtalats för något så oerhört som försöken att förhindra ett fredligt maktskifte. Mycket talar för att det inte blir någon rättslig prövning före valdagen. Trumps advokater har varit framgångsrika och sinkat rättegången. De har också fått draghjälp av Högsta domstolen som satt hela processen på paus genom att pröva frågan om presidentens eventuella immunitet. Nu verkar som att man förbereder sig i USA för att göra åt den här högsta domstolen dess bångstyrighet. Ja. Mm. Ja, vi har ju sagt det att vi hoppas att den där domstolen ändå kanske... Ja... ja. Men, <laughs> ja. Vi, vi befinner oss i ett något mer skarpt läge än ja, vi gjorde det när vi sa det första gången. Ja. Mm. Till syvende och sist så... Mm. Men det går ju inte liksom att folk taggar ner folkbildningen heller nu. Och Därför går det inte att hålla på och tala om att så här är det och så här är det för mycket. Alltså. Vi kan sitta här liksom och, och, och köra det alltså. men det är bara för att vi är där vi är. Alltså. Och ni är där ni är. Det är därför. Mm. Det är därför vi kan göra så här. Det kan de inte göra någon annanstans i hela världen. Mm. Och vi måste ju liksom kunna, när Olle kommer till vår grind då i vilken form det nu kommer. Ja. Ja. Mm. ja. Och, ja. Tidsbristen kan alltså i någon mån skyllas på det amerikanska justitiedepartementet som valde att bida sin tid med utredningen om Trumps roll i upploppet i kongressen. Ja. Eller så är det ju faktiskt planerat. Man vet ju inte riktigt. Nej, det gör man ju inte. Och, och ja, Risken är stor att amerikanerna får ta sig till vallokalerna utan att ha fått tydliga besked om den tidigare presidentens ansvar för händelsen som ledde fram till stormningen av Kapitolium. Det är också tveksamt om det blir några rättegångar före valet om Trumps hantering av hemligstämplade dokument och Trumpläggers försök att påverka valutgången i delstaten Georgia. Mm. Tänk om det blir tvärtom på allting, alltså det visar sig vara precis som Donald Trump säger. Ja, det blir ju konstigt, alltså. Så lyfter de underlivsporslinet på 25. Och sen så kommer familjen Obama in med Big Mike. Mm. Det kan ju bli så, alltså. Ja. Och, och då kanske det... Tänk om det blir krig då. Mm. Då ska Kamala Harris... Om chief mm -hmm. var, var inte hon numera fastställd? Jag kommer inte ihåg vad det var. Någonting. Uh. Ja, det där är märkligt alltså. Trump slipper i alla fall stå för hoten, till svars för hoten mot demokratin och trumpismen. Kan fortsätta på det inslagna spåret med att avfärda varje motgång eller motståndare som en del av en konspiration. Ja det handlar väl lite grann om antingen finns den djupa staten och så finns den inte och antingen motverkar Donald Trump den djupa staten och så gör han inte det. Det är ju liksom själva fundamentet. Jag vet inte om, man, om vi väger in vår egen f.d. För försvarsminister Hultqvists görande och låtanden i den saken så... Vad är det kvar att säga? Ja... Ja, kritiska medier är fejkade nyheter, valsystemet är riggat. Forskningarna har ockuperats av vänstern. Den federala polisen är i maskopi med demokraterna och rättsstaten visar sig bara vara fullständigt korrupt här och nu alltså. Med så apokalyptiska budskap kan rörelsen bana väg för riktigt revolutionära förändringar. Den kampen tar inte slut på valdagen den 5 november. Den är numera mycket större än presidentkandidaten eller brottslingen Donald Trump. Där står det Dagens Nyheter alltså idag. Och, och säga vad man vill, det, det måste ju ändå liksom anses vara lite så där halvt om halvt... Eh, ja... Förklenande, va? eller hur, vad ska man säga? Mm. Så där kan man väl säga i alla fall. Och, och kan han ställa upp då, då rent eh, tekniskt, praktiskt alltså trots att han förklaras skyldig i ett brottmål så får han faktiskt ställa upp då. Står man också i DN, så det behöver man inte liksom... Ja, och det viktiga var att han skulle bli fälld. Och nu blev han fälld, och sen då? Det mm. hände ingenting. Och det är liksom för sent nu men det är fortfarande inte tid nog att ja, kalla in grönklädda män på... Nej, det kommer att bli alldeles för rörigt. Det går inte. Det kommer att bli... Ja... Det är fortfarande för många såna här som inte förstår tillräckligt mycket. Mm. Efter stormingen av Kapitolium har det dock uppstått en diskussion under 14 tillägg tillägget där det står att ingen som ägnar sig åt uppror kan ha ett offentligt ämbete i USA. För en sådan diskvalifikation krävs inte någon dom men det är oklart hur skrivelsen skulle kunna tillämpas i praktiken. De högsta domstolarna har också beslutat att det skulle krävas att kongressen röstar igenom en särskild lag för en sådan diskvalifikation ska bli verklighet, något som inte är på kammarnas agenda, skriver än. Mm. Men vi tror att det kan bli så ändå. Vi alltså. mm. tror att det är liksom lite av tanken bakom det här som sker nu. Mm. Jag menar, annars är det ju svårt att riva ner det här överhuvudtaget om man inte kommer åt dem. där. Vi var ju snart igång igen ju. Ja. Om Donald Trump döms till fängelse eller inte bestäms den 11 juli. Skulle Trump dömas Finns det ett prejudikat för hur en presidentkampanj kan drivas från en fängelsecell? Socialistledaren Eugene Debs genomförde inför presidentvalet 2020, 1920 alltså, sin kampanj från en fängelsecell i Atlanta. Skulle Trump damma, dömas till fängelse det är det också oklart när domen i så fall skulle kunna verkställas. Trumps försvarare har redan innan domen förklarat att man har en plan för ett överklagande. Ja, det är nog planerat alltså. Mm. Och, och jag tror inte man har missat någonting. i Nej. Mm. Och, och de som sitter och gör de här, de, de gör det för att de måste göra det alltså. Och de gör det de måste göra. Mm. Så är det också. Ja. Om han nu döms till villkorlig dom kommer han sannolikt också innebära ett mer komplicerat kampan kampanjarbete. Han skulle troligen beläggas med reserestriktioner och behöva rapportera regelbundet till en krimina kriminalvårdstjänsteman enligt New York Times. Och, ja, om man får rösta, ja det, det är olika olika delstater där. Och I Florida, Trump skrivelse, hölls en folkomröstning 18 med en tydlig majoritet ja, som stödde då att de dömda ska få rösta som lagen ser ut just nu. Det krävs dock att en person som dömts för brott, avtjänat hela sitt straff innan den äh, återfår återför rösträtten. Ja. ja, det vet man ju inte vad det där kan landa i. Nej. men Det verkar ju precis som att allting bara faller tillbaka det är, det är Demokraterna själva, eller den djupa staten själva som har gjort de här sakerna hela tiden. Och nu verkar det precis som att när man dömer Donald Trump nu så här då blir det helt klart att jaha, ja. Mm. Och då, sen tvingar man då, så att säga mainstream -media, eller Dagens Nyheter, och, och de här och göra så här. Det blir så konsekvensen blir. Mm. det blir det opinionsbildningsresultat eller den opinionsbildningseffekt som man söker efter då, med den här, med, genom den här reflexiva kontrollen. Alltså. Mm. Ja, men det är ingen på allvar tror att Joe Biden... Nej, det finns inte ens här i Sverige. Nej. Och han har ju så dåliga siffror så det liknar ingenting. Och som sagt, eh, Åkessons besked efter kritiken ut och Jimpan i solglasögon och, och ja, jag vet inte. Mm. För den ökade tydlighetens skull alltså nu. Mm. Trump döms och Zelensky åker till Sverige. Och, och Jim ja, tycker att EU är redan för stort. Alltså man kan tänka sig att göra undantag för Ukraina. Ja, och som medlem i framtiden och Sverigedemokraternas partiledare säger inte längre att det finns en övre gräns för stödet i det krigshärjade landet. Jimmie också är på valturné och, alltså. och, och ja, syns då i Rådhuset i Helsingborg då. SD har lokaler där eftersom partiet är med och styr staden. Jimmie ser ingen gräns för EUs stöd till Ukraina. Min utgångspunkt är att vi, och då menar jag Sverige, och EU ska stötta Ukraina så långt som vi behöver och så länge vi bedömer att det är möjligt. Än så länge har vi inte närmat oss någon gräns för det, säger han. Och Man kan ju ställa sig frågan, liksom, vad, vad säger de här människorna som röstar på? Nu kan man säga att nu ser verkligen Sverigedemokraterna ut som en presentförpackning utan innehåll. Det går ju liksom inte att säga så mycket annat. Det stötte Ukraina som inte ens har en konstitutionell grund. Mm. Ja, jag vet inte. Det kanske är svårt att få dem att vakna. Ja. Mm. Uh, ja. Han väljer sina ord nog i alla fall. Och tidigare år fick, fick, fick han kritik när han sa att det, var, att det fanns en övre gräns för stöd i Ukraina och, och att stödet måste balanseras mot de egna behoven. Och Det är farligt att intryck av att stödet kommer att ta slut tyckte bland annat andra oppositionsledaren Magdalena och där rättar nu Jimmie in sig. Ja... Jag vet inte, Sverigedemokraterna presenteras som Sveriges mest EU-kritiska parti alltså i det kommande valet i EU-parlamentet men enligt Jimmy är Ukraina-stödet en sån sak där vi bör göra så mycket som möjligt gemensamt. Det är ömsesidigt det här, om vi slutar ge så kommer ytterligare en att sluta ge och till slut ger det ingen. Är du beredd på att betala högre svensk EU-avgift med medsättning till Ukraina? Det korta svaret är ja. Hur ser du på att EU gemensamt skulle låna upp pengar för att stödja Ukraina? Vi är i princip helt emot att EU gör den typen av lösningar. Varje steg mot att EU skaffar sig egna ekonomiska medel eller börjar låna upp pengar som juridisk person är ett steg från principen om självbestämmande. Kan du tänka dig att skicka svenska stridande soldater för att försvara Ukraina? Ja, det är inget som är aktuellt nu, men jag skulle inte utesluta det eftersom det inte bara är Ukrainas krig, utan det är också vårt krig. Ju längre bort från vår gräns vi kan stoppa ryssen, desto bättre. Ja, man kan ju liksom en hypotetiskt resonera kring att han möjligen skulle kunna fatta vad han säger. Men, men jag vet inte. Det är nog alldeles för många som uppfattar det där för vad det ser ut som alltså. Ja. Han tycker ryssarna är jätteskit och han tycker att Ukraina är bra. Och, och som sagt, vi får väl hoppas att han och ja, ska går på kafé ikväll, ja. Ja. Eller sånt. Ja, jag tycker det är lite anmärkningsvärt och, och så. Ja, om, eh, ja, han alltså, säger så här, han tycker att EU är för stort, alltså ju fler länder man tar in och dyrare blir det för oss då. Eftersom, det här ofta är väldigt fattiga länder i grunden är emot det, men eh, det här är väl en sån sak där man ska, ta, man ska bortse från vissa principer. Sen tror jag att Ukraina har väldigt kvar, långt kvar innan de blir medlemmar i EU. Om Ukraina uppfyller EUs och stödjer du då att de blir medlemmar? Ja, det skulle, jag, vi, göra. Eller, skulle vi kunna göra. Ja. Jag tycker inte det är optimalt, men att stänga den dörren skulle vara att spela Putin i händerna, som det så populärt heter. Och, och det tänker jag inte bidra till. Mm. Ja, han, han pantar ju in sig i alla fall. Det inte, något annat kan man ju inte säga. Det blir liksom inte så mycket kvar att fundera på. Nej, sådär. Och efter rapporteringen om SD så kallade trollkonton, och Åkessons dementier och motattacker mot uppgifterna har förtroendet för honom sjunkit. Allra mest bland regeringspartiernas väljare. Expressens avslöjande om SD-medarbetare som hyllade Ryssland var inte känt när intervjun gjordes. Hur Jimmy Åkesson ska försöka återvinna förtroende är en senare fråga. Om det här blir, den här intervjun gör ju knappast någonting bättre i de egna väljarledande kan man nog inte påstå. Nej, det tror inte jag. Jag tror att det blir mycket sämre nu. Ja. Och som sagt, ja, partiledaren inleder sitt tal på Sundstorget i Helsingborg att just med att uppmaningen att gå och rösta. Så han gör tre på scenen till hälslågor och sprakande ljussken. Musiken dånar över publiken på några hundra personer. De flesta har redan lagt sin röst på SD för, för migrationspolitiken och kriminalpolitiken. Någon röstar på SD för att Jimmie Åkesson inte går i pride då och någon annan för att han är den enda som säger ifrån. De tycker att EU lägger sig i för mycket. Det tycker Jimmie Åkesson också. Han vill utvärdera medlemskapet men tycker inte längre att Sverige ska gå ur EU. Äh. Frågan är varför, när man läser EU, hur EU beskrivs i SDs valmanifest som gamla drömmarna om fria stater som samarbetar på rätt, rättvisa villkor är sen länge bortglömda i Bryssel och har ersatts av byråkrati, centralisering och korruption. Det låter som djupa stater staten ungefär. Men frågan är väl när det här uppstod, vad Jimmie egentligen har för bildning gällande den historiska utredningen. Vet han det där med Stockholmsbyråkratin? Och den svenska modellen på byråkratin, som Axel Oxenstierna smög in i hela Europa och följde upp sen med ett knockoutslag genom att införa centralbanker. Här i Sverige, i alla fall. Mm. Centralbanken, den första. Ja. Sen var cirkusen i full gång. Helt enkelt. Då, då kommer den svenska syndafloden. Polackerna har en konstig situation. Alltså, de har eh, långt fram i bildningen och sen har hon ganska långt bak också. Ett vitt spann. En väldigt utspridd befolkning. Det är inte så... <hör> vi har ju betydligt enklare. Vi har liksom en ganska homogen massa och en ganska liten spets. Mm. Så är det. Men vi i lilla spetsen, vi gör vad vi kan för att ryta ut det här. Vidga. Mm. Det gör ni jävligt bra alltså. Mm. Det gör ni jävligt bra. Och frågan är varför vill ni vara med i något som är så uselt? Ja, det kan man ju fråga sig och det har jag frågat mig hela min politiska karriär. Jag skulle kunna sitta här i Sverige och skrika att vi ska lämna EU och sen vara emot allt. Det är ungefär så vi resonerar för, men eh, vi gör inte det längre. Nej, nej, utan nu gäller det att stoppa Putin ja. utan försöka göra det bästa som går att göra av det medlemskap vi har? Regeringen förankrar Sveriges EU-politik i riksdagens EU-nämnd enligt en genomgång av besluten under det första året efter valet 22 då, som nyhetssajten eh, Europaportalen har gjort det Sverigedemokraternas motstånd mot unionen union, nästan borta. Partiet har få invändningar nu. Ja, det beror på att vi påverkar idag på ett annat sätt. Alltså, vi förhandlar väldigt mycket av EU-politiken. Det betyder att vi får igenom saker ibland. Och, och, då fungerar det så att vi ibland får släppa igenom saker också. Ja. ja. Eller sålde taskan till räven kanske? Jag vet inte. Ja, det verkar lite oklart vad det här är för någonting. Eller är det den här klargörande? Menar? Det skrev vi visst det översta. ja. Ifall de var osäker så är jag inte säker på att det behövs. Alltså. Ja. Konstigt alltså. Sverigedemokraterna stödde regeringen både när det gäller den migrationspakt som EU nyligen kom överens om och liksom den klimatuppgörelse där EU och Sverige förbundes sig att uppnå bestämda mål för att begränsa klimatutsläppen. Nu går Sverigedemokraterna till val på att ändra de besluten. Ja. Ja, varför accepterar ni regeringens stöd för EUs klimatpakt när ni är så kritiska? Mm. Ja, man, det är klart man skulle kunna utnyttja, utnyttja sitt veto hela tiden. Det som händer då är väl att regeringen söker och någon annanstans. Och, eftersom det här var en fråga där vi inte hade något organiserat samarbete, då hade det förmodligen blivit sämre. Så. Mm. mm. Ja, jag vet inte. Det där är ju lite tragiskt faktiskt för många, antar jag. Mm. Faktiskt. Ja. Det allra bästa vore man kunde bygga en enda stor barriär runt hela EU säger jag. i och med. Mm. Ja, om man ska vara seriös så finns det väl utvalda ställen där det skulle kunna vara bra i alla fall. Ja. Mellan Grekland och Turkiet till exempel. Ja. Mm. Och, och naturligtvis är det ju viktigt i Finland då. Och... Mm. Finlands gräns mot Ryssland för att motverka hybridkrigföringen. Ja, hur, alltså hur ska han snacka sig ur det här? Mm. Ja, jag vet ju inte som sagt hur bilderna är rent historiskt i de här sammanhangen men det ser speciellt ut. Alltså. Och som sagt, Donald Trump, domen kan ge oväntade effekter. i Malin Ekman här. och det mer av samma sak alltså. Vi kan väl anta då att den, nästa steg i den här skalan det är då att alltså åtalsimmuniteten som ska upp då. Mm. Och då kommer man kunna åtala amerikanska statstjänstemän något så ända in i helvete. Mm. Ja. Det är speciellt alltså. Och ja, aldrig tidigare har en amerikansk president dömts för brott Ja, eh, domen mot Trump kan göra amerikaner som inte tidigare röstat på honom mer benägna att göra det då. Och 2016 angrep eh, Trumps anhängare, hans rival Hillary Clinton. Ja, hon gjorde ju saker som var klockrena passade in på allt det här. Mm. Just det, ja. Mm. Och han blev dömd för något som inte var det ändå. Fast ändå var det de där grejerna just som han blev dömd för då. Men man valde åtalande det ser ju ut som att det precis är upplagt för att någon annan ska få bita i det sura äpplet vad det lider. För kan de ha tänkt så verkligen? Ja. Oh. Perkins koj Har det. Hade inte de ja. Sullivan Cromwell också? Det där ja. Just det. Ja. Det går tillbaka lite i historien också. Bara tre veckor kanske. Svenska kopplingar. Eller? Ja, ja, Ja... Jag vet inte. Det är jätteknöligt det här. Svårt att förstå alltså. Mm. Och utanför domstolen firade Trumps motståndare domen. Alla. Vissa grät av glädje. Många log av lättnad och han såg att rättvisa äntligen hade skit. En demokratisk vän smsade eh, Han han undgått rättvisan hela sitt liv men till slut kom den ikapp honom i New York också. Ja. Ah. Eh, Andra demokrater jag pratat med under rättegången och uttryckte sig liknande eh, varit relativt ointresserade av de juridiska detaljerna i fallet. Det viktiga jag har du sagt är att Trumps döms alltså för något, vad som helst. Ja. Ah. Jag vet inte. Det är ju konstigt det här. alltså. Hur reagerar folk som läser det där? Du får höra det, här. Mm. det är ju rätt många som kommer se och höra det här klippet när jag sitter och pratar så här, till exempel. Det är betydligt fler än vad ni tror. alltså. Mm. Helt säkert är det så. Alltså. Mm. Det är det. Mm. Men för att det inte ska gå för fort så att säga så låtsas man som det ja, regnar lite eller så där. Så. Mm. Men vi kan ju säga som så här. Förra klippet gjorde 2000 första timmen. Mm. Det gjorde ju det liksom. Sen skruvar man som vanligt. Mm. Så det ja okay, det är mycket mer än vad förr eller vad det var så. Men det är inte som förr förr. Liksom. Nej. Ja, det är en sorglig dag för USA. Jag har lagt till en banan i mitt bananrepublikbetyg, säger då Alan Dershowitz i anledning av det här. Och, ja, juristprofessorn Gregory Germain, då kanske Germain, kanske på amerikanska, vet inte, men Alltså, kanske, men, men som också var kritisk mot rättsprocessen en stund efter domen. Alltså, den var väntad menade alltså, För Instruktionen som domaren gav eh, gjorde det väldigt svårt att, att berättiga ett frikännande. Mm. Det är ju konst när man har jury. Ja. Ja, ja. Och så Charmine eh, kritiserar även försvaret. Trumps försvarsadvokat, Tord Blanche la stor vikt vid att frågasätta huvudet Michael Cohen och porträttera honom som tidernas största lögnhals. Han borde valt en annan strategi och fokuserat på de juridiska svagheterna i fallet. Jag hade där som ingen är intresserad av. Vad var konstigt att han gjorde så. Det var oskickligt och dumt. Tanklöst. Ogenomtänkt. På den nivån. Ja, man vet ju inte. Eller så gör man ju det. Ja... Varför fokuserar de inte på det juridiska? De säger att vi har förfalskat bokföring för att bedra väljarna. De hade ju redan röstat när bokföringen gjordes. Ja... Det var ju konstigt, säger då den här Todd Blanche. Då. Mm. Ja, Instruktionerna var formulerade så att juryn inte behövde vara rens, överens om vilket brott Trump försökte dölja. Trump har inte tidigare dömts för något brott och, och tidigare utredningar har lagts ner. Mm. Ja, jag vet inte. Det, det, det blir ju lite tokigt det här alltså. Mm. Ja. 11 juli. Mm. Någon större påverkan på valet väntas domen inte få alltså. Uh. Mm. Många demokrater har alltså att en fällande dom ska få oberoende väljare och min mittenorienterade republikaner avstår och röstar på Trump. Uh. Ja. Ett scenario som inte är givet alltså. Nej. Ja. <laughs> uh. Ja, det här är ju liksom ett bra sätt att väcka befolkningen nu alltså. På mm. X, tidigare Twitter, flödar anspelningarna på USA som bananrepublik och konservativa profiler skriver att demokraterna beväpnat rättssystemet för att de fruktar att de inte ska kunna besegra Trump politiskt, att det bara går att besegra Trump i valurnan. Ja. Och till och med president Biden, och underlivsporslinet, har tagit intryck av stämningen och ställer sig på kommentatorernas sida i, avseende. I det avseendet. Alltså på X skriver han om domen, det finns bara ett sätt att hålla dem borta från det ovala rummet, då, det vid valurnan. Ja. Konstigt alltså. Donald Trump döms för ingenting alls och Zelenskyj åker till Sverige. Mm. Och Ukraina har rätt att slå militära mål, upprepar NATO-chefen i Prag. Samma byggnad där Varsava-pakten en gång formellt upplöstes. Mm. Ja, vi måste skicka en stark signal till Putin om att hans kalkyler om imperialism inte kommer att hålla, säger värdlandet Tjeckiens utrikesminister Jan Lipavsky inne på Tsernin-palatset i Prag. Ett sätt att göra det på är att tillåta Ukraina att använda sina vapen offensivt mot mål i Ryssland. Det anser det i alla fall ja, flera av NATO-länderna ländernas länderna, inklusive generalsekreteraren Stoltenberg. Vi måste komma ihåg att det här är ett aggressionskrig. Ja, det är ingen specialoperation för att röka ut biolab, trafficking i olika former, narkotika och drogtillverkning och så vidare och så vidare. Och så vidare. Det har ingenting med den djupa statens verksamhet att göra. Nej. Nej, kanske gör de här som vet något. Mm. Han är på till och med tapeten i Kalkutta nu. Ja, det är ju konstigt. Hur kan det bli så? Är det samma grej hela tiden som året igen? Liksom ur olika perspektiv med olika omfattning, nivåer. Det kan ju vara det. Ja. Ja, ja det där är konstigt alltså. Ja, utrikesministermötet är annars främst en hållplats på väg till sommarens stora NATO-toppmöte i Washington. Huvudämnena både där och här är hur Nato ska kunna göra stödet till Ukraina mer förutsägbart och formaliserat. Stoltenberg vill se ett tydligt ekonomiskt åtagande för medlemsländerna att Nato tar över ledningen för den så kallade Rammstein-gruppen som samordnar den militära hjälpen till Ukraina. Ja. Mm. Detaljerna återstår att mejsla fram en upplägget gillas av bland andra den senaste Nato-medlemmen Sverige. NATO bör ha en mer ledande roll när det gäller att planera och samordna aktivitet som går ut på att ge stöd till Ukraina. Det är en stående uppfattning från den svenska regeringens sida och det är bra, säger utrikesminister Tobias Billström på väg in till mötet. Ja, man kan väl säga så här att om Ukraina ska bli avmilitariserat... Mm. neutraliserat... Ja, och avnazifierat... Med Sverige som förebild. Mm. Då borde man kunna räkna ut vad som står på lut för Sverige. Mm. Det borde man faktiskt kunna göra. Ja. Och, ja. och det är inte bara ära och heder som gäller längre tydligen för folk i försvaret. Mm. Jag fick faktiskt en lönespecifikation där igår. 103 kronor. Mm. Över hälften av de som lämnade Försvarsmakten förra året uppgav missnöje med lönerna som bidragande orsak till att de slutade. Mm, de kanske måste ha mer pengar, jag vet inte. Det rapporterar Officerstidningen som tagit del av den årliga undersökningen. Myndigheten gör bland medarbetare och värnpliktiga som lämnat. 41 angav dåliga möjligheter till utveckling och 37 brister i ledarskap som skäl till att de har sagt upp sig. Ja, eftersom det naturliga ledarskapet, det finns ju liksom ingen som har skapat någonting ur i princip ingenting strukturellt alltså, utan de kommer ju in där i, i mallar, liksom i, inom ramar och såna här grejer. Mm. Och, och då väl, vill det väl extra mycket till att man så att säga drivs av då till exempel ära och heder och såna här grejer. Mm. Altruism, alltså. Icke-diskriminerande. Men om ska folk ska vara avundsjuka på lönen, då? Ja. För det måste ju vara något sånt. Det måste ju ställas i relation till andra människor. Mm. De tycker att lönen är för dålig. De kan få bättre lön någon annanstans så att göra något annat. Alltså. Mm. Ja, då är det inte... mm. Ett annat vad ska man säga, skrå där det här är ganska tydligt, det är ju sjuksyrorna alltså. Och, och det finns ju massa sjuksyror som drivs av det där kallet, alltså det där vårdkallet. Och, och ja, man, man kan ju nästan hicka när man liksom hur... Men det är naturligtvis i, i, i kvinnan det finns en sån omvårdande grej, alltså det har ju att göra med barnet och människans överlevnad på lång sikt, det är så. Det är ju självklart. Men då ska väl ingen jävla lallande regionledning sitta och spara pengar på de här människorna? Jag menar, vad är, vad är det för jävla dumheter? Försvinner de här som eldsjälarna, då kan vi nog få se på något jävligt intressant alltså. När alla bara tänker på sin plånbok och skiter i om folk dör på sjukhusen. Då kommer man att skriva rätt utförliga instruktioner för att det ska fungera där kan man säga. Då... ja... För det bygger ju på den här idealismen. Och det, det kan inte vara filosofisk materialism i det här då. När det handlar om omvårdnad. Vad är det för jävla dumheter? Det behöver man inte vara särskilt smart för att förstå. Ja. Och som sagt, bland de värnpliktiga har den psykiska ohälsan alltså ökat senaste åren. 65 svarar att de under tiden i Försvarsmakten för första gången upplevt ångest, nedstämdhet, depression eller stress. Året innan var den siffran 22 Och av de värnpliktiga som svarar på enkäten hade tre 4 fyra under utbildningen. Mest utsatta var knän och fötter. Ja, du ser hur det kan bli alltså. Och när Donald Trump dröms för absolut ingenting och Zelenskyj åker till Sverige nu alltså. Det är den här. Ja, det är det inte fantastiskt? Mm. Och det trummas upp och det trummas upp och det trummas upp. Och det gäller alltså det här nordiska toppmötet då och, och ja. Ja, faktiskt. Mm. Det är dags att det ukrainska folket reser sig en smula vill jag nog påstå. Faktiskt. Mm. Och ja... Sverige. Utan konstitutionsdomstol. Ett, ett konstitutionsutskott som kan dela ut en läskig prick, liksom. Ja. Konstigt. Mm. Och skicka hit han också. Vad konstigt. Faktiskt. Ja. Ex-president, ja. ja. Han är inte president heller. Men han är här ändå. Som vore president. Hur ser Sverige på det här tydligen? Mm. Tre särskilda sändebud för demokrati och ekonomiutveckling. De tre bästa. Slump. Ja. Ingen av dem insyltade i något annat. Ingen Lundin för Ingen Swedbank för Göran. Man orkar inte tänka, orkar inte ens tänka sig vad det finns på Eliasson. Alltså. Mm. Det lär inte vara snyggt. Nej. Mm. Ja, och alla sluter upp bakom Donald Trump. Nu är även demokrater. Nu kommer det gå väldigt fort då, i det här. Mm. Så är det ju. mm Ja, det kan ju bli en härlig midsommar alltså. Tänk om Clinton Foundation, Barn och Haiti nu kommer kopplas till svenska intressen. Ja, tänk om man skulle hitta i Ian Lundin. Ja. Tänk om man hittar kopplingarna mellan Clinton Foundation och DNC. alltså. Ja. Mm. Tänk om man hittar att de här servrarna inte blev hackade utan det var ja, ett minne där. Ett fick minne. Mm. mm. Och tänk om Seth Rich blev mördad av MS13. Mm. Konstigt, alltihopa. Nästan som man undrar om han är verkligen. Mm. Mm. Märkligt, märkligt, märkligt. Ja. Ja och postgårdlotteriet, Alexander Soros Daniel Sachs, Fanny i Expo, Politikerskolan. Ja, Mattias Våg, Antifa. Vilket mm. Robert Darsberg som grävande journalist har missat allt det där. Mm. Ja. Det kan man ju säga. Och Sen är det lite träning där kommer tillbaka här. nu. Och det där är väldigt speciellt. Alltså nu. alltså Det blir helt annorlunda. Den här förståelsen för hur eh, ja, bröstryggen fungerar är väldigt, väldigt viktig i det här. För Det som händer annars i det här är att man stelnar i bröstkorgen, alltså mellan revbenen. Det är svårt att andas, eller i det, sättet, det märker man inte. Utan Rörligheten i bröstkorgen är av avgörande betydelse. Men den förstör man lättast genom att sitta vid datorn hela tiden. Så här. Ja. Det här med att spänna bröstryggen och trycka huvudet mot taket så här. Och, och då, då ska man ju känna hur revbenen vidgar sig utåt där bak. Men i allra helst ska man även kunna vidga revbenen bakom mittlinjen så att säga utåt, bakåt. Mm. Och, och tro att det här går att fixa. Och har man inte, gör man inte det, då hamnar naturligtvis bäckenet snett. Då har man snett bäcken, ja då hamnar belastningen på knäna snett och hamnar i fotleden. Det går uppifrån och ner alltså. Det kan man inte göra så mycket. Det är bara så det är liksom. Sen kan man få fysiska skador eller fysisk påverkan. Men allt an all annan förändring börjar upp till Det är så. mm och då finns Det finns en massa såna här kombinationsövningar man kan hålla på med, det är bra att veta. Och så la jag upp en bild då på hur en skuldra fungerar då i det här. Och Det vanligaste är ju att man har skadats eller skadats, man har byggt sig sned då genom bänkpress och Men det, det borde man inte köra alls alltså egentligen. Och, och fråga mig, jag har kört en del, alltså, inte så mycket bicepscurl som bänkpress. Men, ja. men det har jag å andra sidan kört jävligt mycket av. Ja, det var så här i efterhand alltså. Om man ber AI bygga en gubbe som är helt symmetrisk. Så kan jag garantera att jävligt många skulle bli förvånade. Över utseendet, det anatomiska utseendet på den figuren. Mm. Och, och tävla i kroppsbyggning, utifrån. det har ju inte att göra med kroppen att göra egentligen. Det har ju något att göra med ideal liksom. I den meningen. Mm. Men funktionsmässigheten är jävligt viktig alltså. Det, tror mig alltså. Det är jävligt dyrt liksom att jobba sig tillbaka från det läge man försätter sig i. Ja, genom att sätta tio, sätta tio år kanske, bakom en dator och inte göra någonting. Alltså. Mm. Det är dyrare än man tror helt enkelt. Och och eh, eh, som sagt det är inte bara min son som håller på med judo. Det är den yngre alltså. Och, det finns en ganska trevlig... Så där, vad är det där? för någonting? Och Det finns verbal ljud också. Kriminalunderrättelsen gav med en bok en gång i tiden när vi fortfarande var lite mer kontanta, i, som heter Verbal ljud då. Och, eh, ja... Det här med att invagga folk i saker. Ja... Får du sen kontrollerar de dem och göra som de inte alls vill, fast de kan inte förhindra det. liksom. Mm. Det är lite gameplan över det. Liksom. Jag vet om Vladimir Putin nåt om det? Jag vet ju inte det, men alltså, jag man kan tänka sig. Lite. Jag kan föreställa mig det. i alla fall. Ja... Fällor ja. Mm. Och som sagt, huruvida Elon Musk finansierar Mel Gibsons anti-woke-filmstudio kan väl kanske vara så, men ja, jag vet inte. Ja. Mm. Som sagt... Mm. Ja, som sagt SpaceX-satir, ja. Mm. Det är ju så. Mm. Jag skrev en blink-gubbe bara. Mm. Reine tycker det är fan också. Han har aldrig gå över på fredag alltså. Uh, undrar om sannolikheten för ett nu kommer öka då till midsommar. Och, ja, det kan man ju säga att det, det förefaller ha gjort det alltså. Ja. Och ja, det där är speciella tider nu alltså. Ja. Det måste man säga. Mm. Och... Ja, om det är Mike Frinskont eller inte det vet jag faktiskt inte. Jag följer honom annars på Excel och sådär. Så. Men jag tittar inte där. Då. Wherever you are remember this moment for the rest of your life. Ja. Vad fan ska man säga? Ja, det är ju en speciell fredag alltså. Det är som liksom ingen diskussion om. Det, det, det går att säga. Och har man de här bitarna med sig sedan tidigare då. Va? Och liksom det här är för något. Så. Ja. Iran vill slå till i Sverige igen. Mm. räver raskar över isen. Ja. Och, och jag vet inte vad man ska säga där. där ja, de här två. Ja. Ligorna då då. Mm. Det där är konstigt. Faktiskt. Tango och foxtrot. Ja. Det är rena dansbandsfestivalen höll jag på att säga. Mm. Man kan ju säga kanske att eh, medierna är ute och valsar lite med publiken. Så kan man ju säga också. Så får man in en till då. Mm. Men folk fattar inte det. Nej. Det är många som inte fattar det där. Konstigt alltså. Mm. Ja... Det där är speciellt, alltså. Och, och sådana här defaitister, då, de är ju naturligtvis pigga på att höra av sig. Och, ja... Det där är verkligen så. Alltså. Vad tror man att man bidrar med? När man gör så? Och varför gör man så, då i så fall? Om, om det här bygger på att vi ska skapa en upplyst och medveten befolkning för att folkbildning ska vara det som ligger till grund för den fortsatta framtida utvecklingen för att den ska vara långsiktigt hållbar. Varför gör man så där? Va, va, vad vill man åstadkomma? Vad säger det om såna människor egentligen? Mm. Ja, det är konstigt, alltså. Det måste man ju säga. Pressinbjudan statsministern håller presskonferens tillsammans med Microsoft och det är ju lite speciellt alltså måndagen den 3 juni. Då besöker statsminister Ulf Kristersson Microsoft Sveriges huvudkontor i Stockholm. Det där är ju märkligt alltså. Ja. Det här med servrar, Obama. FRA-lagen. Ja... Brad Smith, ja. Mm. Konstigt. Men det är ändå så att det måste vara kompatibelt med hårdvaran i telekominfrastrukturen. Mm. Och det kostar licenser. Mm. Det gäller att kontrollera locket, så inte det här bara... Nej. Ja... Mm. mm. Ja, och, och man kanske ska förstå då att Obamas andra presidentperiod så var det nog kanske lite rättsligt krig mellan signalspaningsfalangen och företagen kanske. Men 13 var Snowden då och Ingvar Åkesson var i farten då. Mm. Men han var ju rätt härsken på mig, i alla fall då en som skulle föreställa Ingvar, Å Ingvar Åkesson. Mm. Ja, det var ju märkligt. Man skulle kunna säga att det här har nog varit i säkert innan det kommit på sig jävligt länge. Mm. Och på den tiden när man snackar runt 9-10 där alltså. Mm. Då var det grinigt värre. Frågan är ju om inte Obama är ett säkert kort, alltså. Mellan skål och vägg, alltså. Mm. Men det är inte säkert att vi får reda på det, faktiskt. Nej. Mm. Som sagt, Obama, Sverige, stridshingsten och sörbrar. Man vet ju inte. Nej. Och... Ja, lite udda tänka sig att han blev dömd ändå. Va? Mm. En kris när AI fastlog att ledaren är fascist alltså och deepfake AI genererade kloner och politiker blev en del av det valet som avslutades i helgen. Och, och ja, det är ett stort val det där. Mm. Ja, jag vet inte alltså. Det är konstigt. Och ja, det här blev en hård stöt, mot, ett hårt slag mot det amerikanska rättssystemet säger Jeanine Pirro som just blev friad från brottsmisstankar. Eller ja, det kanske var ett civilmål förresten, ingen, brott, ingen brottmål. I det var en stämning, var det inte så? Eller, eller var det ett brottmål? Kanske, jag vet inte. Ja. Och fyra dagar innan då Good Old Party Convention, alltså Republikanernas partikonvent. Ja, man gömmer inte ens att man försöker eh, påverka valet. Enkelt att man inte ens gör det, att man inte kommer på det. Konstigt. Det verkar ju som att man alltså spelar... De spelar ju mot eget mål. Det är 22 man mot ett mål bara. Mm. Konstigt. Och sen kom det en massa kungar som Marcus hade delat. Alltså från William, William, William erövraren till... Eh, ja. Till idag då. Mm. Ja, det finns ju en hel del konstigheter i det där. Mm. Faktiskt. Adolf är populär. Ja. ja. Det kan man väl säga. Det kommer i kapp liksom. Mm. Det där är speciellt också alltså. Vad ska vi med om där till skulle man kunna säga också. Mm. I det här läget. Ja, och Pontus Jansson hjälpte huliganer nämns i förundersökningen. fotbollsspelare alltså. Mm. Det var väl förargligt. Det verkar ju vara som business på det där. Alltså, polisen ska ha budget och ja. Infiltrera klackarna för att ställa igång och för att hålla igång det där. Ja, jag vet inte. Det är udda, udda, udda såklart. Ja, ja. och Annika Fransen och Storfransarna där. Ja, Sverige var det första landet i världen som gjorde eller införde statlig censur för film alltså. Och, och ja, jag vet inte, och, och gröna och grå lappar hade vi också då på Statens informationsstyrelsestid alltså. Mm. Just det, det hade vi ja. Ja, jag vet inte. Kära ni, det är så fantastiskt händelselöst allting. Jaha, och som sagt, enligt dokument från den israeliska underrättelsetjänsten Mossad som DN har tagit del av arbeta gängledaren Rava Majid och hans Foxtrotnätverk för Iran. Även Foxtrots rivaliserade gäng Rumba. Jaha, det var det de hette ja. Rumba var det. Mm. Ja, och, och som leds av Ismail Abdo. Jag tänkte liksom, hade han hetat Abdulhamid då hade jag svimmat. Nej, men det var så dumt blev det inte i alla fall. Påstås arbeta för den iranska regimen alltså. Ja, jag vet inte vad fan ska man säga om det där? Hur dumt ska det behöva bli? Liksom? Ja. Ja här kommer Tony Nordqvist då. Foxtrot, rumba. Jag tror att någon försöker dra en vals. Ja den var han ju mycket gillande då. då. Så där. Men, men som sagt det är ju nästan tragiskt. Det är det ju faktiskt tycker jag. Ja. Nato har ingenting med politik att göra. Inte heller med USAs politik. Nä, nä, nä. Ja som sagt, man måste förstå vad det här är för nånting. Alltså. Ja... Det är vad det är, kort sagt, i det här läget, i tiden. Mm. Ja, Ove Norberg undrar i alla fall om DN läser underrättelserapporter från Mossad på daglig basis, eller hur funkar det här? Alltså? Det kan man ju fråga sig. Ja, Ja, så kommer ju naturligtvis en massa sådana här frimurare alltså. Ja, jag vet inte. vi gör i alla fall processen kort med det här och hemliga handskapningar är bra. Förresten, vilket att kontrollerar frimurarna nu är Jag glömt glömt. Det är lite grann som religion va? Eller bolsjeviker och uh... kapitalister eller? Ja det här är ju väldigt konstigt. Det är fortfarande liksom, nej men det, det är något annat. Alltså. Det är någon indelning där i frågan. Det handlar inte om individer alltså, först och främst. Det här går att göra utan individer. Det finns liksom en kollektiv historia. Så här. När man inte förstår att det utgår från individen allting, så, då blir det liksom lite tokigt det här. Och, och det mest patetiska är ju det att de som fortfarande anfäktar då, antingen då satanism eller Jesus eller whatever liksom. Ja. Faktiskt framställer sig själva som, om man säger så här, inte intellektuellt överviktig i vart fall. Nej. Nej. Det, det ser ut som ett missväxtår snarare, skulle jag säga. Ja. Eh, ja. Det är ju utomordentligt dåliga skick som försvaret är i. Eh, nu när vi har krig i Europa beror i mycket stor del på att försvarsbudgeten har gått till Gripen och ubåtsprojektet A26 de senaste tio åren. Ja, det där är väl konstigt? Är det inte det? Faktiskt. Mm. Privata intressen styr nationella försvarsledningsbeslut. Och sen när man talar om, om stridsflygplansnumerärer i tåg. Ja, jag, jag vet inte. Konstigt, eller? Ja. Det är som sagt, det är, står mycket mellan raderna i den här artikeln faktiskt. Det måste man säga. Ja, det gör ju Och jag vet inte liksom vad man... I, i, ja, konstigt ja, att det blir så här nu i svenska medier samtidigt som Zelenskyj kommer hit. Samtidigt som Jimmy säger att vi måste ge bort ännu mer. Ja. Vi måste mota ryssen. Mm. By the way så, så glömde jag tala om att Alexander, hans gudfar i ryss. Har faktiskt också svartbälte i judo i Sankt Petersburg. Så kan vi säga. Mm. En passant alltså. Ja. Eh, ja. Nyheten att Gripen inte skickas till Ukraina fick Saabs aktie att falla på börsen under ons onsdagen. I alla fall. Och, ja, och det kan innebära att indust industriprojektet ja, på sikt kan vara hotat alltså. Ja, och, och frågan är ju det alltså. Nu ska man skicka F16 istället alltså. Ja. Konstigt och Belgien, Etländer och Danmark och Norge har lovat att skicka det amerikanska f 16 till Ukraina som kan användas till att slå in, mot, in i Ryssland alltså. Mm. Då börjar Ryssland prata om Gotland. Mm. Häromdagen pratar de om, om Åland. Mm. Det är inte utan som man känner lite grann att... Ja... Man sk jag skulle inte bli förvånad alltså, om... Man, man tycker att det räcker nu. alltså. Det går inte att lita på er, alltså. ni är helt otillräckliga. Ja. Ni, ni glömmer ju på en gång. Liksom. Ni är ju intresserade av helt fel saker här i världen för att omvärlden ska kunna överleva. Ja. Så, så kan inte vi ha det, nej. nej. Mm. Avmilitariserat, neutraliserat, avnazifierat. Ja. koburg koburgåta Mm, prinsessbröllop. Mm. Jag skulle kunna läsa i den här boken, den där boken, om det här prinsessbröllopet. det här saken, ja. Konstigt. Det har blivit som det har blivit. Ja. ja. Nyheten fick försvarsbolagets Saabs aktie som stigit kraftigt tidigare att falla på onsdagen. Alltså. Ja. Och, och Pål Jonsson tycker inte att det beskedet innebär spiken i kistan för Gripen. Alltså, så har vi inte kommunicerat och så ska det inte tolkas säger han. På... Mm. Ja. Det är lite sådär halvspeciellt alltså. <gryllt> ja. Det är ja. Jag vet inte vad liksom... Ja... I och för sig så är stridsflygplan inte någon sån här riktigt farlig grej för inrikes situationen. Då. Det är ju inte som att någon jävel kommer över ett par granatkastare och skaffar sig förmåga till indirekt eld. alltså. Nej. Ja, det är ju lite mer komplicerade system så så det är inte riktigt lika lätt. Att... Ja. Mm. Så det är lite av en icke-fråga också. Mm. Och, och kanske är det så att man, man inte vill ställa ut, ska ställa ut de här heller till, till, till folk som faktiskt kan göra försök att ställa till saker. Så är det också. Mm. Faktiskt och ja... PM Nilsson, vd för Timro som också har varit engagerad i debatten om Gripen är inne på samma linje. Det är en utopi att Sverige ska utveckla framtidens stridsflygplan själv, säger han. Ja. ja, vi kanske inte behöver något Kanske Det kanske inte ska bli krig, det kanske ska bli fred. Det är kanske är det som ska vara målsättningen. Vill du ha fred så rusta för krig. Ja. Mm. Ja, man kan säga så här att det här med själslig bildning, det är inte allas bästa gren. Inte där heller inom krigsmaterielindustrin. Det är helt säkert. Ja. Faktiskt. Och ja. ja, ja lite, lite så där. Den här nya försvarsstabschefen verkar ju vara tillräknelig i alla fall. I, och en, verkar vara en stjärna jämfört med det övriga som visas upp alltså. Ja. Ah. Och ja. Ah. De här ah, åtta Archer-pjäserna och två ASC 890-plan mm. Ja, jag vet jag inte. Dokumenten om det fortsatta Ukraina-stödet... skickades till regeringen den 23 april och nu stora delar hemligstämplade. Mm. Kan det vara så att ryssarna tar det här direkt bara och skickar det på destruktion? Mm. Ja, det kan nog vara så. Och Nu har man kanske lite svårt att få tag i de här Så Så någon, någon direkt kinetisk militär verksamhet eller kinetisk milisverksamhet ska jag väl säga kanske då. Mm, verkar det verkar kanske inte gå upp båda så mycket, det därför tar det sån tid. Mm. Det tar tid att så att säga round them up. Så mm. skulle jag vilja påstå. Ja. Och ja, som sagt, Försvarsmakten anser då att lösningen på lång sikt inte är att tömma svenska förråd, säger generallöjtnant Mikael Klaas som chef för försvarsstaben. Nej. nej, då har vi ju inget alls alltså. Försvarsmakten anser, står det underlaget, att stödet till Ukraina behöver ändra karaktär i takt med att minska de möjligheter att ta från de egna ladorna. Dokumenten om det, är, kanske Magdalenas lador, om det fortsatta stöd skickades till regeringen den 23 april. Det är stor, stora del är hemligstämplade. Försvaret menar att stödet alltmer måste köpas direkt från försvarsindustrin och levereras till det krigsdrabbade landet. Hur länge har Försvarsmakten möjlighet till att skänka material från era lager och när måste skiftet ske? Det har vi redan passerat, säger Mikael Claesson här. Vi måste få igång den här rörelsen nu. Och på påpekar att det omfattande militära stödet till Ukraina hela tiden handlar om medveten risktagning. Självklart påverkar det svensk försvarsförmåga men det är en risk vi i dialog med regeringen var beredda att ta. Ja, men men jag, jag kan nästan svära på mig, ska jag, inte säga, men jag har klart, ett klart intryck av att den här herr Claesson där, Mikael i förnamn, eh, generallöjtnant, ja, att han förstår vad det här är för någonting. Alltså. Men, men samtidigt måste vi ju ha någon som inte får eh, några jävla entusiaster då i, i... Ja. Som får för sig en massa saker. Mm. Så det där måste ju ske under ordnade former också. Ja. Men man kan ju säga då när man som, som militär då har, ja, uppfattat omvärldssituationen så fel som nästan alla militärer förefaller ha gjort. Va? Så, det är inte riktigt alltså hur man än väljer att se på saken i den delen. Det är inte liksom särskilt lämpligt då att med den bedömningsförmågan och då, att man ska ja, ratta stora vapensystem och de ska ställa till världens jävla förödelse. Det, det kan nog bli lite risky business av det. Det tror jag. Mm. Så då kan ju vara bra att vi inte har så mycket prylar det här menar jag. Ja. Är det uteslutet för er att skicka mer tyngre vapensystem, stridsfordon och stridsvagnar? Inget uteslutet. det är fortsatt dialog med regeringen men om vi samtidigt ska bygga upp ett svenskt försvar med högre förmåga än tidigare, vilket är både regeringens och försvarsberedningens ansats, så måste man välja då och, och, och det är klart att då man måste i princip ha ett sånt här krig för att kunna avrusta. Så är det ju, och det är det vi ser alltså. Ja. Och, och sen lägger man de här beställningarna då, Ja. Och vad händer då med alla de här beställningarna om det blir fred? Ja. ja. Man får väl hoppas att de lyckas att, ska vi säga expropriera Kubal? Då har vi ju fått ett, en prejudicerande effekt alltså. Mm. Det blir ryssarna, vi var tvungna att ta för ryssarna är så dumma liksom. Ja. Så kan man säga. Mm. Och då har vi ju liksom börjat förstatliga på det viset. Så då kan man ju säga så här, försvarsindustri och sådär det, det kan man förstatliga också direkt. Då. Mm. Den ska ju ändå fylla nation, landets intressen främst. Mm. Och då kommer ingen kunna klaga eftersom man kunde ta ryssarnas. Mm. Till exempel. Mm. Sen får man väl se hur man spelar ut men det är lite av så man tänker. Alltså det är liksom det här med judon. Som... Mm. Ja. Stödet till Ukraina har varit en av vårvinterns stora frågor från USA och delar av EU har det gnisslat. Försenade leveranser av vapen och ammunition har fått Zelenskyj att vädja och det kan ta lång tid från beställning hos bolagen till leverans av färdiga vapensystem. Ja, hur ser ni på risken att stödet kommer fram för sent till Ukraina om man ändrar upplägget som ni föreslår? Ja, det, det är klart att det är en reell risk under alla omständigheter. och Det är en risk så, som är väldigt akut för Ukraina, säger Mikael Claesson. Ja. Men det gäller ju att hålla ihop det här också, så att det inte går över styr. Liksom. Mm. Men det förstår han. Mm. Uh, utifrån det akuta läget i Ukraina är det inte ens en smäll man kan tänka sig att Sverige borde ta, utan uh, att vänta på nya vapensystem och skicka befintliga till Ukraina. Nah. Uh, med militär logik kan man bara konstatera att om det finns kapacitet i närområdet att kunna utöva militärt våld mot Sverige, och det gör det, då är det en fråga om intention. Och intention kan vända på en femöring. Mm, det tror jag är bra sagt av honom. Det ser ju konstigt ut i det, att man publicerar nya räckvidd på kaliber och, och börjar tala om var Gotland ligger. Och, um, så att ryssarna ska veta det. Mm. Ja. Faktiskt. Mm. Och som sagt Gotland och corny eh, i Mix då. Alltså Garbo och... corner Mm Ja. Och där har vi kanske svaret till varför Lasse Wilderäng aldrig begrep det här med pengarna. Nej. För det gick inte att erkänna att han gjorde det. För då hade jag bara sagt... Ja, men du fattar det här. Då blir det så här också. Mm. Så var naturligtvis. Mm. Ja... Det, det är ju många som ja, börjar misstänka i alla fall att det här med... med uh, vad vi ser framför oss, det är teater alltså. Mm. Det, det är... Ja... Mm. Det där är med finanserna, pengarna. Mm. Till försvaret. Mm. Vad är det för jävla pengar? Vad är det för sorts pengar? Vad består de av? Mm. Ja, det kan man fråga sig. Mm. Ja. Mm. Och eh, Abdullamid då, om vi tillbaka till Abdullamin 2. Den sista, Ja effektivt sett styrande ottomanska kejsaren. Mm. Ja. Det kan man ju säga. Faktiskt. Och, och, och historien kring det här är ju rätt bra att känna till alltså. Och, och vad det här innebar. Och hur, hur såg det ut när det här ottomanska riket föll? Och freden i Lausanne 1923. Liksom. Och hur grundades sig den freden på det här med Balfour-deklarationen och sykes picot avtalet och situationen som uppstod sen i Mellanöstern. Vilka personer var inblandade i det här? egentligen? Vilka intressen företräddes? Företrädes hur påverkade det till exempel utvecklingen i Mellanöstern Saudiarabien när det blev stora saudier där? Och vilka var det som gjorde det? Liksom? Var vi, det här med, vilka var i farten och bildade det här Ah, iranska gendarmeriet. Det är det samma jävla lökar igen där? Alltså. De var ju med där lite i det här, såna där grejer. Ja, mm. ah, hemliga polisorganisationer. Han var... Ja. Ah. Han, han var lite misstänksam där. Abdulhamid, och, kan man lyssna på där så När det slumpar så han får tid. Alltså. Mm. Ja, det där är värt att, att tänka till på alltså. Och, och när man är inne på det här då, så jag har jag lagt upp i den här länken alltså och, och det här med att Eriksson påstår att de var från 1922 i Italien på kungahusets sida. Eh, då då firar man det här jubileet eh, 2018, 100 år alltså. Det blir 1918, det är några år tidigare. Men Eriksson ville inte tidigare i alla fall inte kännas vi riktigt det här med att man hade varit med och, och satt, ja, Mussolini på plats där det till, tillsatt honom alltså. Mm. Och, och men nu har man ändrat upp på det här med, och hur gick det här till liksom med, med koncessionsbolagen, Ericsson och skaparna av det och Arvid Lindman där, han som gav pengar till Lenin och, och så vidare. Det, det är ju jättekonstigt, italienska staten och så vidare där. här. Och jag vet inte riktigt om man eh, med det svenska eller Stockholms allmänna telekomaktiebolag och LM som slog samman där. Och, mm. Hela det här gänget som satt i riksdagen ihop då Liberalerna 1905. Där kände ju Lindman högerledare. Mm. Det där är konstigt alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Men det är klart, att det är bra att läsa igenom det där. Det, det finns liksom inte så mycket kvar att diskutera om så här, vad det här är för någonting. Det har aldrig ens kunnat bli någonting annat än vad det faktiskt har blivit. Nej. Det, det är helt jävla säkert alltså. Och ja. Jättespeciellt alltså. Mm. Och, och andra värld eller första världskriget och så vidare och så vidare. Och så vidare. Mm. Ja, jag vet inte. Det, det är liksom inte mycket att be för. Mm. Ja, speciellt helt enkelt. Mycket speciellt dessutom. Ja, och eh, mm. eh, ny lag kan eh, tvinga svenska företag avslöja hemligheter för Kyr, Ryssland och Kina. Ja Ja, oh, där med företagshemligheter, det är det till allmän nytta, mm. Det kan man ju fundera lite på faktiskt. Mm. Det är värt att tänka på, säkert. Och uppgifter för, ja, cirkulerar om att Trump kan göra Elon Musk till rådgivare. Det däremot kan man... ja... Oh. Två Israel supporters. Mm. Ja, jag undrar... De är i alla fall supporter till, eller supporters supportrar supporters. Mm. Jag tror man får skilja på det där med religiös judendom och politisk... Politiserad judendom, helt enkelt. Mm. Jag tror man måste göra den distinktionen nu faktiskt. Det är dags för det. Det skulle jag vilja påstå. Och ja, spanska legionen. Det här är ju någonting väldigt speciellt alltså. Det måste man säga. Ja, mm. det krigar en sån i Ukraina. Mm. Och, och då är det ta med fan inte avnazifierat. Nej, det är det inte. Det är det inte alltså. Inte det minsta alltså. Mm. Den spanska ja, främlingslegionen skapades 20 alltså. Mm. Det är liksom som en milis då. Mm. Och det här med, med, hur var det där med Franco egentligen? Frans, Francisco Franco. Var han liksom uh, en jävla bra snubbe? Liksom? Eller hur var det där? Karl det ja, om det slumpar så han får tid alltså. Mm. Och Mussolini där ja, med hjälp av Volpe de Mozzarata. Mm. Mm. Som blev Mussolinis utrikesminister ja. Mm. Gamle Volpi där. Mm. Kände inte han den där med försäkringen också? Mm. Ja, jag tror det. Han den där Vatikansnubben va? Vad hette han då? Mm. Han kände väl några investerare lirare får jag tror med. Jag tror han hette Nogara. Ja. Mm. Han gjorde nog det va? Ja. Ja, Bernardin och Nogara till och med jag tror jag han hette. Mm. Jag gissar vad han. Mm. Ja. Och eh, jag vet inte heller liksom, det, det är ju jätte lätt att hitta där. Och när, och det här. Eriksson tycker så att uppdaterat, alltså, till, kanske till och med uppgraderat sin hemsida i de här sammanhangen Ja. Faktiskt, det är konstigt. Ja. ja om det slumpar sig. att tala någon spanska, ja. Ja. Spanska inbördeskriget, ja. Det brukar ta, omtala som en tysk repetition inför andra världskriget. ja det blev möjligt för Hitler och den tyska krigsmakten att pröva flygvapnets styrka. Luftwaffe gav understöd till Francos arméer och utförde terrorbombningar mot civila mål. Det fanns ett Svenskt Aeroplan AB bildat 36: där också. Tillverkade Junker-bombare på licens. Gjorde man med kanoner också, men det gjorde man redan 1919. Bläcket hade inte torkat på versailles knappt. Mm. Sen ägde man ju delar farmen IG Farmer. det med. Mm. Tillräckligt för att betala för mm. Ja. Och division Asul i modern tappning alltså. Ja. Blå divisionen. Mm. Värt att titta på om jag säger som så. Det är lite grann vad man än lyfter på det här så finns det en svensk alltså. Ja. Och i någon form av jävla nyckelposition också. Ja. Och eh, ja, spanska legionen alltså. Mm. Faktiskt. Och, och det verkar vara märkligt alltså de här. Ja. Jättemärkligt det verkar vara nynazister, helt enkelt, eller vad man nu ska kalla dem för. Legoknektar är de. Jag tror inte de har någon ideologisk hållning på det viset. nej. Väldigt, väldigt speciellt. Ja... Och Recep Tayyip Erdogan anklagar USA och västerländerna för att ja, stödja israelisk vampyr vampyrverksamhet, alltså. Ja... Mm, vad blir det av det här tror jag. Mm. Det kan man fråga sig. Mm. Ja. Det är som man vet liksom vad som ska komma här alltså. ja. Det är något konstigt alltså. Mm. Det är i alla fall sprickbildning i NATO, så kan vi säga. Ja. Skuldberget, ja det rasar. Har det med krig att göra? Eller måste det bli krig för att dölja? Det var det som var planen. Jag vet inte. Har ingen aning. Nej. Mm. Ja... Mm. Ja... Och som sagt, det här med... ja, ja. Då har man liksom inte fattat vad som är kravet då. Varför vi har folkbildning, för att individen ska kunna utvecklas. För bara om individen utvecklas kan samhället. Utan de har inte fattat det ens. Alltså. Känns det inte hopplöst att vara så? Mm. Naturen är den att människan är girig, dum, gnällig och... Det finns ingen lycka, det finns ingen kärlek, det finns ingenting. Nej. Ja. Förråden i av Stöden räcker inte ändå. Jag undrar vad det flagga för egentligen ska bli? Ja. Och kung Charles tog emot en utmärkelse från en Jag Undrar vad det har att göra i det här sammanhanget idag som jag pratat om? Jag vet inte. In i den här torrdockan i Muskotunnlarna där. Nej, inte, alltså i tunn... dockan. Dock ja. Ligger Halland. Mm. På en bild. Mm. Sundsvall gick in där. För torrläggning. Mm -mm. Förra myset. Mm. Ja, det är konstigt. Argentina. Konstigt. Mm. Som sagt, det är speciella tider. Ni är fantastiska. Utvecklingen är blixtrande intensiv. Jag är tacksam, jag är glad för att få göra det här tillsammans med er. Det är jag verkligen och eh, ni är väl värda den upplevelsen som nu kommer. Så är det. Med det kära vänner så önskar jag er en fantastisk helg. Så hörs vi absolut senast på måndag. Så önskar jag er en trevlig helg.